Hej, välkommen till Vänersborg och vårt drömprogram. Vi kommer bjuda på exklusiva reportage, underhållande inslag och intressant information från mig, Ivar, Ella, Albin, Elias. Det här är Inforama. Ja, Raggeds runda är ju lite av ett passionsprojekt som jag skapade 2013 faktiskt. Och sen så hade vi första upplagan 2014. En terrängloppstävling i södra Dalsland just utanför Frändefors och Vänersborg också. Och idén till att det kom ju för att den här stigen som vi går på, detta var ju en gammal väg innan landsvägen byggdes här som går precis utanför kärtakan här på 50-talet. Så då använde man den här vägen och Ragges runda kommer ju från min farfar, heter ju Ragnar. Och det lite har använts det här namnet i orienteringskretsar också just för att han har hållit igång lite den här stigen och velat hålla den levande. Och det har jag ju axlat lite genom att ha den här tävlingen också, att den blir ihågkommen och att folk använder sig av denna också till vardags ibland också. Tävlingen då var ju första året, körde jag 2014 och sen dess har det rullat på varje år förutom 2016 och jag tog lite sabbatsår, då blev det lite för mycket. Och jag har ju, ja, det har varit som mest 150 personer var det 2015 ungefär. Och sen så har det varit cirka 70-100 deltagare per lopp. Så att det är ju snart 1000 deltagare som har varit med på Ragges runda genom åren. Rundan när det kommer till tävlingen då, så är det ju 8,6 eller 2,9 kilometer. Och det är ju för att jag också har lagt ihop två varv. Man kan göra två olika varv på den här rundan. Varav det är 5,6 och 2,9. Gör man en långa runda som är 8,6 så gör man bägge varven. Och gör man den kortare rundan så är det 2,9 kilometer. Så det är, och det är lite trixig stig för det mesta och också lite bredare grusväg, någon kilometer eller två. 7 augusti kommer vi ha då sjunde upplagan av Ragges runda. Så att då kommer starten gå klockan 12 på Kärrtagen Ranch då. Jag har precis fått höra Robert Hallsten berätta om loppet Ragges runda. I nästa del får vi höra Ragnar Ragge Hallsten själv berätta om historiken bakom loppet. Vi syns i nästa del. Všichni chodci závidí, když v neděli mě uvidí, mě nezastaví vůbec nic, jedu slunci vstříc. Já všude každý koutek znám a pěknou cestu vždycky mám, mě dobrý vítr provází. OK. Oh shit, jag är ute här nu i skogen, mitt ingenstans. Försöker få igång den här moppen jag kom ut på. Tänkte att, ja, ni kan få följa med min lilla äventyr här. Försöker få den här startad. Här är moppen då. Den vill inte få något. Alltså det händer inget. Så vi ska försöka åka ner på den här kullen. Okej, efter mycket arbete här så fick jag igång den på något vänster. Så ja, då får vi bära om då. Okej. Oj. Så, okej. Fick precis igång den igen. Så nu är jag ute här. Stannade vid ett fint ställe här. Tog lite foton och video. Så det kommer ni få se nu. Sen nu så tänkte jag skulle dra mig hemåt faktiskt. För jag är lite osäker på bensin och sånt. Det är lite svårt att se den här. Så vi drar oss hemåt nu. Oj, vilken resa. Tyvärr så blev den här videon kort. För att delvis så det strulade lite med vissa av de här materialet jag hade. Och så vågade inte jag stanna. För att vi tror att det är katalysatorn som blir för varm. Och därför startar inte motorn när den blir för varm. Ja, det är massa strul. Så jag vågade tyvärr inte stanna och filma. Så jag har en hel del material när jag bara åker och inte säger så mycket. Men det är inte så roligt. Så tyvärr blir den lite kortare idag. Jag får göra upp det där och göra lite längre nästa gång. Jag hoppas att det är lugnt, men ni får följa med det här mitt lilla misslyckade äventyr, eller?
man kan kalla det ett lyckat äventyr. Det fick ju massa motion och fick springa upp och ner för backen med den, så ja. Hej! Idag tänkte jag prata om något som är väldigt viktigt, nämligen att ge blod. För blod är ju något som inte kan tillverkas på konstgjord väg, utan det måste överföras från människa till människa. Och sjukvården är ständigt i behov av nytt blod. Till exempel så 2020 så användes genomsnitt 1200 påsar blod varenda dag i sjukvården. Med att ge blod så kan du rädda otroligt mycket liv, till exempel vid cancerbehandlingar, förlossningar, olyckor. Och just nu i Sverige så är det bara 3% av Sveriges befolkning som ger blod, och det skulle behövas mycket mer. Under den gångna coronapandemin så sänktes blodgivarna med 20%. Blodet räckte på grund av att lika mycket operationer gjordes inte och ett nationellt samarbete. Men nu så behöver man verkligen jobba i kapp det här och få in mycket mer blod. När du ger blod så ger du bara ett överskott av ditt blod, vilket gör att du kommer inte få någon blodbrist av att ge blod. Plus att vid varje blodgivning så kollar de ditt blodvärde. Och en frisk människa producerar nytt blod hela tiden. Vill du ge blod så är det vissa kriterier som du måste uppfylla. Till exempel så måste du vara 18-60 år. I vissa regioner är det 65. Du måste ha giltig ID-handling. Du måste kunna förstå och tala svenska. Väga minst 50 kilo. Vara frisk. Och ha svensk personnummer. Så har du alla dessa kriterierna så tycker jag verkligen att du ska vara med och rädda extremt mycket, mycket liv med att ge blod. Vill du ge blod så är det bara att anmäla sig på geblod.nu eller söka upp din närmaste blodcentral och boka tid där. Besöket tar inte mer än 20-40 minuter och du som sagt räddar otroligt mycket liv och gör en otrolig tjänst för många. Så, hur har ni haft det? Jag har grävt mig ner i artiklar om ett land som inte respekterar mina eller människors homies rättigheter. Och EU ska underminera lagförslaget genom att ta bort Ungerns makt. Yeah, saker händer. Let's talk about... Detta är inte den första lagen som försämrar HBTQIA plus existens i Ungern sedan pandemins början. Premiärministern Viktor Orbáns regering har tidigare förbjudit adoption när det gäller samkönade par och juridisk könskorrigering. Det vill säga att man korrigerar sitt juridiska kön till sin könsidentitet och könsuttryck. Dessa i sig ska vara fruktansvärda, speciellt när det gäller brist på juridiska rättigheter. Men den nya lagen kommer göra detta mycket värre. Lagen stoppar all form av utbildning, diskussion om och alla typer av främjande för olika sexuella läggningar, könsidentitet och uttryck för människor under 18 år. Lagen är till för att stoppa homopropaganda och är mot pedofiler. Ja, regeringen jämför och likställer att vara del av HBTQIA+ och att vara pedofil. Eller åtminstone att det ena kommer leda till det andra. Lagen är inte helt olik en liknande från Ryssland från 2013 som skulle stoppa liknande typer av propaganda. Men Fidesz vill ta detta mycket längre och vill banna alla typer av media som har någonting med ideologier, idéer, tankar som på något sätt överensstämmer med HBTQ. Det omfattar allt från TV, radio, reklam och att hjälporganisationen inte längre kan hjälpa eller utbilda ungdomar. Allt visar på att man vill trycka undan och tysta HBTQIA så mycket som möjligt. Anledningen som gavs var delvis detta. There are contents which children under a certain age can misunderstand and which may have detrimental effects on the development at a given age, or which children simply cannot process, and which could therefore confuse their developing moral values or their image of themselves or the world. Homofober älskar det här argumentet, att säga att barn som ser
någon form av queer beteende i sin barndom kommer från med från detta. Men det är dock ett ganska enkelt argument att hitta motbevis på. Bara peka på alla barn som har levt eller lever med samkönade föräldrar och visa på att de inte haft några som helst problem med det. Men det är sällan folk som använder det här argumentet kommer att lyssna på det eller ändra sig. De flesta vet att Ungern är med i EU och att EUs grunder ligger i Förenta Staternas mänskliga rättigheter som visar att alla människor, bland annat, ska ha frihet från diskrimination. Sverige är en av 14 medlemsländer som har skrivit på ett brev som kräver att konventionen tar till alla medel möjliga för att stoppa och underminera lagförslaget. I brevet beskrivs lagstiftningen som en flagrant form av diskriminering på grund av sexuella läggningar, könsidentitet och uttryck och måste därför fördömas. Inkludering, mänskliga rättigheter och jämställdhet är kärnvärdet i Europeiska unionen och vi kan därför inte kompromissa om dessa principer. Detta typ av högljutt missnöje och motstånd är både förtjänat och också viktigt för att behålla queerpersoners rättigheter. Men det får man också fundera på varför bara 14 av 27 medlemsländer skrev på begäran. Många städer i Polen till exempel vill införa HBTQIA+ fria zoner. Jag har träffat en hel del straight personer som inte kan sympatisera med queer personer och undrar varför vi har Pride-tåg eller varför skällsord som bögjävel måste försvinna. Detta är ett bevis på varför.